Ja, okej. Nej. Ja, alltså vill jag... Ställ runda någon... Okej. Du sprängde mig. Fast det var ju, alltså, det var ändå en stigbombning. Ja, det var ju årets kontaktklipp i alla fall när jag sprängde saxen. Ja, bra. Oj, Sutnopp, du har ju gått fel håll. Nej. Tage! Ja. Måste du klippa mig nu? Kan inte du vänta lite? Jag kan om jag vill, men jag kommer inte göra det nu. Nej, bra. Alltså, är du sheriff? Nej, jag är imposter. Är du det? Jag skulle stå här och ljuga mitt på blanka dagen. Alltså, grejen är att du hade likväl kunnat säga det och vara imposter. Nej. Men jag respekterar det. Jag gör det. Ja. Nej. Han är nog... Det är ju en imposters bästa lögn att säga att man är imposter. Vad är det för grej? Vad är? Jag sa att det är en imposters bästa lögn att säga att man är imposter. Ja, ord som jag tänkte på. Nej, jag tänkte faktiskt på... Tage. Alltså, jag klärar mig själv. För jag är lighter, så... Ja. Det är så enkelt. Nej, jag såg ju fan Sutnopp nu. Du, Fregge, snälla säg att du så... Jag kollade på min knapp. Alltså, jag såg ingenting. Vad hände? Nej, alltså jag kom till dig. I Medbay. Och Sutnopp stod ju där, AFK. Eller vad han gjorde nu. Så... Vem stod med han? Bara en fråga. Tage. Oh, Fregge, vad vill du mig? Stod inte du med? Nej, jag stod utanför Electrical. Jag var nyss med många Electrical och fixade lights med Bruno bland annat. Och. Men det var ju tag sen. För mig var ju tag sen. Nej, Lucke. Det har blivit två lights. Om du är imposter kanske du inte har märkt det. Men jag, precis. Jag kom precis ut från Electrical och Storage. Okay. Inte Storage. Ja, jag är med. Nej, men före du kom dit, var du då? Då var jag i Reactor med Bruno också. Och Hurricane var där också. Och jag har varit med Bruno sen jag lämnade Electrical första gången med Lucke. Så att det är... Han kan klara mig. För den här i alla fall. Lin, varför skrek du nej i slut? Eller vad var det du blev så upprörd för? Jag hade en knapp kvar på Simons. Ja, jag fattar. Okej. Okay. Varför hoppar du på mig? För att... Så är nyss att du inte såg vem det var och sen säger du bara att det var jag liksom. Jag såg någon ljusfärgad, så jag bara frågade vart du var. Fan, jag stod ju närmare. Jag stod ju närmare så jag borde sett det, för det här hände precis nu, eller hur? Nej, det kan ha hänt för 10 sekunder sen. Okej, för jag såg... Jag såg ingenting. Då var det två med... Vad gör Lin? Lin, vad gör du? Vad är det för en jävla... Två, tre. Det fjärde ska det ske. Men alltså, jag fattar fortfarande inte vad som har hänt. Vad är det som har hänt? För jag tycker vi rådar till lite dåligt. Kroppen ligger i kafeteria. Sutnopp står antagligen AFK. Eller något. Ni såg ju nyss med mig, eller? Kan jag få berätta först? Jag springer förbi två stycken med Sutnopp. Alltså okej, jag tar dem från början snabbt. Springer in till kafeteria och där står Sutnopp med två andra. Såg inte vem det var. Springer till Melberg, jag möter Lukas där. Springer upp med Lukas till kafeteria. Lights går, lights blir fixad. Och där ligger Sutnopp död. Okej, okay. Så ni vet inte vilka, du vet inte vilka han stod med? Bra snack, jag skippar. Kom tag in i den här bilen. Och det är det som är konstigt. Fregge jappar precis bort 2 minuter. Ja. Så jag fattar ingenting, vi kom ingenstans. Nej, jag är helt med alltså. Helt med. Så du så precis sagt, det är så god du kommentar. Bra, alltså. Nu kör vi. Bra snack, dra åt helvete.
så. Annars då? Ja, det är bra. Ja, jag bara... Frägge, inledde inte du mötet med? Det här är så lätt, det här är så lätt. Jo, för att det skulle ha varit lätt om jag skulle komma till ihåg. Men... Lin, kommer du ihåg nu eller? Säkert dock. Ja, jag har kikat. Sen har jag tre stycken i elektrifall. Ja, det, ja, jag har det. Du vet att man kan stå här. Man ja, nu visste jag säkert, men nu gjorde jag inte så. Fan. Lukas! Ja? Vad gjorde du för test nu? Men du kan inte... Hallå, nu ni tänker så lite om mig just nu. Det är ju för fan en spak där. Då hade jag varit imposter och disträ som fanns, hade ju fortfarande gissat mig till det. Nu får ni ge er. Ja. Nu får ni skärpa till er här. Du kanske, men du kanske råkar för tjejer dig liksom, hur vet jag det? Nej, det är mycket möjligt. Jag köper det till 100%. Nej, jag ser det. Vilken task gjorde du? Den funkar ju inte längre. Jag har fan koll på varenda jävla task i dig. Skojar du? Vad i hela helskotta? Okej, vem... Vart är alla? Jag är i lower engine nu. Va? Va? Kom du från lower engine till lower engine, hörru? Jag sprang från security. Alltså... Nej, vi har ju också Lower Engine. Ja, det kan Olsson. Kanske är toppen av Lower Engine, Bruno. Ja, tror jag. Jag är på vänten alltså. Och det är lite konstigt, Bruno var ju där. Men vänta, vilka var det som sprang till Lights? För att det var ju typ tre pers sprang förbi mig och Olof när Lights gick. Och jag var på väg till Lights också. Och sen när jag gick tillbaka nu så såg jag hans kropp falla. Så att den som är i weapons har dödat Olof precis. Men dörrarna stängde så jag kan inte se vem det var. Olsson har inte dödat. Inte Bruno eller Hurry. Lucky har inte dödat tror jag. Just Veli. Eller... Fredrik, hur kan du klara sig, Veli? För att hon stod med minnesgrejen nyss. Frågar du inte alla andra? Det är jättenyss. Fredrik, det är jättekomt. Du är inte ens med. Nej, för jag spelade julen med varandra och du clearar henne fast hon har varit med oss typ 10 sekunder så att hon hade ju lätt kunnat... Jag sa ju 10 sekunder sen. Ja, precis. Jag sprang från reaktor till lights nu, där ni är. Men om du inte hade varit till lights så hade ju du hunnit dit så jag tycker det är lite konstig clear, men ja. Det är också sant. Yes. Men vilka var det som stod clear, i O2 precis innan lights gick? Jag gick förbi massa folk som stod där. Typ 5 pers. Vilka var ni? Du och Julian. Men det var ju vi, ja. Det är Bruno, precis. Jag och Julian. Gick jag sprang ju därifrån ganska länge sedan. Jag tog Osvelen här på lights. Ja. Så ni lämnade Lukas? Bruno. Nej, förvänta. Nej. Jag sprang för länge sedan. Jag är borta med Olsson och de borta i security. Då. Lukas, vart är du? Men vi tappade er på vägen. Lukas liksom. Och sist då. Vi vet vad de är. Jag är i Medbay. Och så har jag gjort min sample. Jag är typ... Va? Du själv där eller? Ja. Den här borde vara ganska lätt att lista ut som där. Eller vad? 10 pers kvar, det är bara att skippa. Men Bruno hade sprungit iväg. Jag hade sprungit iväg, Tage hade sprungit iväg, Lina hade sprungit iväg. Gruva på reaktor. Och hur är med Bruno? Då är inte många namn kvar. Skippa bara. Men jag är lighter om jag ska klara mig. Alltså jag... Du hör, är du lighter? Jag är mayor också, jag skulle kunna lägga... Vänta, Fredrik, är du lighter? Lägg den, Lucas. Säg vem du röstar på, Lucas. Nu, vem du röstar på, Lucas. Gör det efter Olsson har lagt. Jag lägger på Bruno. Ja, okej, bra. Låter bra. Om du är Lucas. Torska, varför undrar du faktiskt i volley? Där! Men han har slutat kring! Lucas, krulla mig själv! Motherfuckers! Nu kommer du dö, Lucas. Ja, han sa Bruno. Men där nu, Lucas. Det laggar för mig. Det är fan on fire idag! Så känner jag. Det är inte Lucka, men jag tror att Timmy i så fall. Jag tror att Olof var... Jag är på Timmy alltså. Men vänta! Era jävla grisar. Så ja! Vi klarar. Jag drar ett jävla... Ja, ni kommer dö alldeles strax. Men
Men lilla Lukas, vad gör du? Är det klart med en task? Elias? Vet du vad? Den här gången är helt där. Du? Jag vet att du... Hey, Fregge, get the fuck out here. Du är inte imposter nu, va? Nej! Jag är inte det. Men vad är för fan stängda? Va? Ställ dig längst ner. Ta han! Lukas. Okej, kom då. Ja. Nej, jag vet inte. Jag tänkte precis säga till dig och bluffa att jag vet att du är imposter. Gör en Robin, men jag tror inte du är. Jag är inte. Nej. Denna gången är jag inte. Nej, jag fattar. Jag litar fan med på dig. Kolla. Du är Lukas. Jag kan chatta dig. Nej! Okej. Lin, du kan inte avsluta så här varje gång. Man undrar, vad fan är det som händer? Vad gör du? Det är så busiga. Torsken och Lin. Sluta nu. Det här är som på det spelet ni spelar på YouTube med Sanna och... Försökte ni dubbelkill oss eller vad det kallar mig? Nej. Säg då. Torsken, du får... Det handlar mer om dig, så du får berätta om dig. Okej, jag skulle skjuta Timmy. Okay. Jag är sheriff. Vad hände? Nej, men jag skulle göra det, men det var en kropp som hade rapportat, så jag hann inte göra det. Oj, det var jättekul. Tog vi möte, eller Frigga? Ja, jag drog möte. Bruno är död, så... Jag såg han sist springa mot security. Var det efter Electrical någonstans, sprang han mot security. Jag tror han ligger död då i security, för jag såg på admin och det var någon som stod där jättelänge. Ja, sen försvann det, va? Ja, sen gick ju O2. Och då sprang vi upp. Måste vi rösta här? Vi har ju några clear då. Ja, vad är du för något? Vad är jag för något? Mitt crewmate, eller? Jag är inte crewmate. Vad är du då? Jag säger det. Jag är med dig. Har du lagt chill på någon? Vem har lagt på mig? På Svelin. Hej. Okej. Jag tror det. Så där är Hurri, jag. Torsken och Lycka, har du en roll? Hur vet du vad Torsken är clear? Jag är clear. Du får skjuta dem först. Ja, verkligen, det där är riktigt imposter move. Jag tror det är Timmy alltså. Jag säger det. Men du är jävligt tyst. Torsken och Timmy, du skjuter Torsken. Eller nej, tvärtom. Va? Men har någon sett dig engineera? Ja. Jag har sett honom vänta, men om ingen annan claimar engineer, det kan ju vara någon död, men ja, jag tror det var du och han. Jag sparar det kan det vara, men för jag tänkte att om jag säger det för tidigt så kommer jag bli dödad. Vänta, vet ni vad? Alltså, fan, jag bara säger det nu. Jag vet att du är Tage. När du bröstade i början där. Jag har ingen anledning att eller ett bevis för det där, men när gjorde du då? Det hördes så tydligt på dig. När jag frågade om du var imposter så sa du ja, det är jag. Lukas. Alltså Luke. Nej, jag sa att du vet. Du sa fortfarande att du vet. Alltså det är så kul hur du bara... Vänta till rullan är slut, så får du säga. Vad gör ni för något? Alltså ärligt talat. Nej, vad fan gör folk nu? Tage, du blir alltid så här defensiv när du är imposter. Nej, men lyssna. Men det är imposter. Nej, jag röstar det och jag alltså man hör på Tage. Jag tycker det också. Men jag har ju tycker att du drar upp det där efter två runder. Jag åkte ut där. Det hade varit dubbelt så jag körde. Alltså det pajar ju hela gamet. Tage blir alltid defensiv arg och börjar skratta när han blir anklagad. Jag svär, vadå börjar skratta? Men Tage, du behöver inte uppröra det. Jag svär på Lion Bar. Jag släpper Lion bara, tänkte jag. Nej men jävlar, då är du ändå legit liksom. Ska jag kolla knappen, hallå, då kommer triple killa. Men du, jag är major, jag kan trycka. Ska jag? Tryck då! Tack. I'm gonna use my major skills now. Vänta. Take some... Nu är det ju väldigt nära här, va? Vi måste ju rösta ut någon jävel. Du är på rätt spår. Jag tror vi hinner på task dock, men jag var precis jag. Det är dock jag som har alla tasks kvar, tror jag. Men torsk. Okej, men alla springer med torsk. Hur många har du då? Tre. Då är det du.
Va? Vad sa du, Elias? Inte... Då är det Torsten som har alla tasks. Ja, exakt. Ja, innan hon gör alla. Vi säger så här, Elias. De är på helt olika ställen, ja. Så nej, jag tror inte det. Om du klickar knappen emellanåt så resetas timer. Nej, men det är väl typ bara två knappar. Jag vill bara säga en grej. Jag hör att många sussar Hage, men jag vill bara säga att jag är engineer. Jag säger det nu. Jag har suttit i väntan ganska ofta och jag har sett Tage ganska ofta. Jag tror faktiskt inte Tage är. Så det är så bränd grej att säga att många sussar mig efter att Lukas säger sådär. Alltså, det är helt otroligt. Men vänta. Lukas, vad var du skulle säga nu? Jag vill bara gå igenom listan här nu, vilka som är clear. Jag är clear, Elias, du är clear. Vilka har vi mer? Frägge, hur var det där borta? Torsken och Frägge. Torsken och Frägge. Nej, Torsken har alla task. Clear. Det är tre stycken kvar. Jag bara säga en grej. Men jag har en fråga. Torsken, kan inte du bara skjuta någon? Jo, det var det jag tänkte, men jag vart inlåst. Timmy sprang ju iväg. Men alltså, Timmy, hade inte du din så här engineer fixa grej kvar? Varför fixar du inte light? Ooh. Du sa väl att du sparar den till sista? Du sa det. Nej, men man har ju bara en kvar. Timmy. Men du sa ju att du sparade den. Ja, men ja, du får skjuta om du vill, men du kommer bara skicka Timmy. Alltså. Nej, vi ska skjuta Timmy. Skjut Timmy istället. Du får skjuta mig. Du får skjuta mig om du vill, skippa, men skippa nu. Ska vi Ja. Ja, men lyssna nu, om vi skjuter Timmy, då kommer antingen Timmy dö, eller så blir Timmy clear och Torsken kan göra sina task snabbare. De kommer ju hålla på att klicka på knappar. Precis. Och skit, och inget kommer hända. Men det är bra. Torsken, du får köpa nu. Torsken, du skjut mig, du kommer dö, men då får du göra dina tasks. Nej, men Torsken, fokusera mest på tasks, inte på Timmy, okej? Okay? Okej. Okay. Timmy, följ efter Torsken då. Timmy, du ska stå kvar då. Ja, jag står kvar. Nej, vi alla springer med Torsken, eller? Ja. Nej, men alla kan inte springa efter. Men så spammar bara alla med trippel. Men vi spammar report. Oh, men vad kommer inte lyckas med trippel? Nej. Åh, shit. Det är omöjligt. Vad så? Det är Torsken. Tage, alltså. Det funkar min cam, det är helt underbart. Jag gillar inte det här. Åh, nej. Skjut mig då. Men jag kan ju inte, det är så jävla... Stå vid knappen. Jag bara trycker, eller? Nej. Om 25 sekunder klicka, okej? Okay? Så man fixar det, va? Nej! 25 sekunder. Linn, jag vet inte vad jag ska göra här nu. Det var han! Då röstar vi Torsken så har vi klarat det. Ja, då gör mina task. Alltså, jag tror lucka rätt, jag tror det är Tage också. Vi kan vara det, men skitsamma. Vi skickar Torsken för att säga att du skickar. Ja, det gör vi. Ja, skicka mig. Jag gör mina tasks. Ja, det går snabbare när man spöke, så det kommer gå skitsnabbt. Jag tror att Torsken är clear, men vi kör. Så, snabbare. Oj. Bara... Papper, okay. Helvete vad det ser. Nej. Oh my god. Vad gör vi nu? Alltså nu är inte jag med riktigt. Men nu tar vi lugnt. Torsken ska göra sina task. Med Tage. Det är två imposters kvar och Torsken kommer göra sina task. Du var riktigt bra med att göra alltså. Okej. Det var viktig frågan. Vad är klockan i USA? Oj. Ska jag stanna eller? Ingen knapp nu. Låt Torsken göra sitt jobb. Tage! Du blir så arg! Hey. Och det är bara för att du är imposter. Ja, du tror det, va? Ja. Det är alltid defensivt. Men vad fan? Wow! Vänta, vem var det där? Var Lukas eller? Nej, men nu får ni, jag är för fan clear. Någon försöker döda mig. Nej, vänta. Spammade på knappen nu. Det här är lätt, hörni. Oh. Det här är fakta, det här är lätt. Bananer. Ska ha en task kvar. Pjörn. Om vi gör det så vinner vi. Skippa, vi har vunnit. Ja, men... Torsken, nu gör du din task. Alltså, nej, det var inte Lukas. Nej, jag tror inte att det var Okej, nu ska vi tänka tillsammans. En imposter är ute.
Det är två kvar. Det är Tage och det är en jäkel till. Vi skippar. Lukas, vänta, jag måste bara fråga innan du skippar det här så mötet är klart. Ja. Kan du bara förklara för din chatt hur säker du är på det här? Nej, men det är liksom... Självsäkert du snackar nu liksom. Vill jag höra att du säger... Jag ser stand with Lucke alltså på det här. Jag tycker vi skickar Tage alltså. Jag litar på min major i staden. Nej, vi ska inte skicka någon. Nej, vi ska inte skicka någon. Jag hoppas inte det är du, Tage. Nu gör vi uppdrag. Tjena, Shalop. Du ser ju på honom att han är imposter, eller vad? Ja. Kolla de glasögonen, han ser blod på dem liksom. Usch. Hallå, himlen. Torsken, skynda dig nu för fan. Vänta lite. Jag blev rädd som fan alltså. Vilka var det? Jag tänkte bara springa och klina. Alla Tage, du är så god va? Du är så god. Men fan vad snyggt Lukas alltså. Du tog Tage där. Ja, det var Lukes game faktiskt där. Jag hade ju ingenting att gå på. Seriöst hade jag inte det mer än det han sa i början. Tage har en förmåga att bli extra arg när man sussar honom när han är imposter. Då blir han arg. Gaslight oss vid slutet. Men det är inte så många som sussar med en crewmate heller, så att, men ja. Nej, jag trodde jag skulle få något i alla fall. Nej, okej! Det är den dagen. Min imposter-tid är över. Sorry. Fan, väldigt... Fy fasen, vad tråkigt. Sutnap, har du något roligt? Jag har inte något roligt alls faktiskt. Har du något roligt? Nej, jag... Jag var med er förra gången, men nu är det tillbaka på ruta 1. Så kan man säga. What? Kom hit. Jag ska göra det så senare. Sen kommer du in och sen... You have no power here. End of the grave. Också att det är 40 sekunder till, så det går inte att vinna på när du kör möten hela tiden. Jag har löst detta. Bomb i elektrikern. Jag är engineer, sitter i väntan, ser saxen hoppa ner efter han har planterat bomben. Så det är saxen. Frigge. Nej, jag har inte gjort det. Sa jag att Frigge ska kucka? Varför stack ut med det alltså? Nej. Det där är jag. Vänta lite här nu. Vad säger du? En gång till. Så jag är engineer, sitter i väntan i electrical för light sick. Sen så går en bomb. Någon har clearat Olof. Nej, Olof led. Kan vi inte jag kom in där efteråt, jag tror det var dig Fregga, så kom han ner. Nej men lyssna nu, om vi vet att det är staxen här nu, då är det bra för då kan jag få klara mig själv också. Om vi skippar. Då? Då kommer vi bara rösta ut dig om du skulle skjuta honom. Nej för då vet jag att det är Morfling, så då blir jag clear. Timmy, vadå, är du mig eller vadå? Nej jag är sheriff, men om vi vet att det är staxen så skjuter jag honom. Jag är positiv på att det är staxen. Då vet ni att jag är sheriff. Det där kan ju Timmy göra som staxen. Vi skickar bara Fregga och saxen. Ja. Vi behöver inte skicka Frigge. Får jag peka ut en sak? Tage och Jolion skickar annan direkt på vote. Jag är inte säker på vad det var. För vi lyssnade på vad Frigge sa. Nu, när ingen är död, är det någon annan än Frigge som klarar engineer? Det är väl 100% att någon blir... Då behöver vi inte skicka Frigge, det är ju perfekt. Exakt. Där är saxen. Ha det gött, hej. Bra saxen. Det blev jobbigt det där alltså. Sorry. Frigge kan koka. My brother from another mother. Frigge kokar alltid. Du skjuter ja, men bra Frigge. Jag fattar inte så mycket, men det var säkert rätt. Jag var säkert jättebra. Jag gjorde en big brain. Han hänger inte med alltså. Det är helt lätt. Jag hör ju vad ni säger, kompisar.
La la la. Ska ta den hela vägen. Oh, ja. Fråga vad klockan är i USA då. Nej, lägg av. Hallå, vad fort är det? Olsson och Torskan är clear. Olsson vet inte, han kan använda, han kan använda. Har Lukas scannat? Nej, Olsson och jag. Jag har inte scannat. Olsson kan. Jag litar på Torskan. Lukas. Yes! Har du stängt den? Ja, det var det han kört ändå. Lukas, jag älskar dig! Jag älskar dig! Åh, yes! Yes! Förlåt! Förlåt! Lucke fick sin payback, yes! Ut med Lucke, alltså. Alltså, Lukas, Lukas, nu har jag gjort det två gånger. Nej, han är det inte, är det inte hans första imposterrunda typ? Han är så ledsen nu, Timmy. Varför var det? Yes! Åh, det känns så skönt att Lukas är ute. Vi kan bara skippa. Nej, för han är inflytande sheriff. Nej. Om Timmy har skjutit måste man ta han, alltså. Ja, vi kör alltid 50-50. Nej, lyssna. Timmy sa ju i första rundan att han var sheriff. Ja. Det var ingen annan som claimade. Samma som engineer-kortet som Frägge. Vi röstar ju på båda. Nej, det är väldigt sant också. Det spelar ingen roll. Timmy bara så låt mig. Nej. Snacken om, det är exakt samma som Frägge vi skippar. Det är men jag är redan ute. Det är sant faktiskt. Jag tror dock Timmy åker på den. Åh herregud. Han låter tyvärr. Jag tänkte att det var Timmy. Sorry. Det spelar egentligen ingen roll, det är bara en imposter kvar. En imposter, ja, exakt. Nej, det är inte. Lukas. Jag tycker det är rätt också, egentligen. Alltså... Lukas. Ja. Ge mig en kram om Lukas. Det har gått två säsonger. Svaret på har du Madbay, det är ju för fan alltid ja. Ja. Eller hur? Ja. Har alla Madbay samtidigt? Eller vadå? Vad menar du? Nej, men varför klippte du mig? Det är ju för att jag sa nej, jag har inte Madbay scan. Nej, men jag tänkte redan innan början starta jag ska skjuta dig, men Men jag trodde det var för att jag hade Madbay scan. Nej, det var bara magkänsla för den här rundan. Jaha, du har inte ens gjort något fel. Nej, det var Timmy som chansade. Nej, men jag kände att du var lite så här bara, varför ska vi skicka staxen? Varför staxen liksom? Det var med helt rätt spår liksom. Det var så här, men jag kände ju att det var kört direkt liksom. Det här kommer ja, ju aldrig fixa. Inte chans. Jag är ju uppenbarligen mer distraherande. Nej, absolut inte. Det är bara jag trodde jag blev arg på mig själv för att jag tänkte att okej, kanske är det så att men jag och vet du, ju att alla inte har Madbay. Ja, vi tar skit samma. Alltså tjena. Egentligen så kan ju bara för tiden ska gå lite fortare för de döda. Så kan ju bara sista imposten erkänna egentligen. Ja. Vi är 9 pers på en imposter. Det är du, Tage. Jag känner Tage. Jag måste bara Frägge kanske så som är nu, men kolla här nu. Nej, det är lugnt. Ja. Det är bra. Jag är så säker på att det är Tage. Alltså är du seriös nu? Ja, faktiskt. Ja. Nej, jag är seriös. Okej. Varför? Ja, men det är ingen som vill erkänna, eller? Erkänn du. Fan. Så, varför tror du att det är han? Olof. Så bara lite sätta den här på sen, ja. Nej, bara... Big Cat dödat någon. Nej, faktiskt inte. Jag har bara gått ut mina taskwitch. Olof tänker att han ska bära hem där nu. Vart är kroppen och lite sådana grejer? Den ligger på löven nere i storage. Så gör den ju inte. Alltså, kanske den gör. Eller, men jag trodde, eller är det två stycken som är i security nu? Jag är vid Kems. Jag satt på admin table. Det inte ut som att det var två stycken där. Jag tror det är en imposter kvar. Jag tror vi fått ut på. Ja, men Tage är ju det. Varför skippar jag bara inte? Vi skjuter för skojs skull. Nej, det är dumt. Men det är dumt. Olof? Nej.
Vad vill du, Olsson? Nej, förlåt Olof. Jag är en hundperson, det är därför. Ja, okej. Nej, men katter är bättre överlag, men jag förstår det. Fan, han måste restarta Crewlink, Tage. Nu, fan vad det krångligt alltså. Gör det. Okej då, ta åker Tage nu, du kommer att bli arg. Ja, vi ska börja starta. Jävlar! Alltså, va? Oh, vilken jävla skitrunda. Kan någon säga till Tage och starta om på någon jävla vis? Han måste starta om crew. Taxen! Taxen, var ska du någonstans? Ska du gå hem? Nej, vi hör inte dig. Du får starta om Saxen. Starta om Crewlink. Crewlink. Nej, han gick nog och kissade kanske. Vi kollar läget med Olof. 90 poäng. Och då är jag... Inte en chans i helvete. Hurry. Okej. Kanske la Fregge låg död i nav. Måste väl vara Hurry? Men Tage... Inte alla stort om... Tage, jag lämnade ju dig där och Fregge gick dit. Alltså det... Alltså... Ja, då var Fregge så dog. Varför... Så Tage också startar om Krulling. Du har norskt blå på dina händer, Tage. Tage är mutad. Jag startar om Krulling. Okay. Tage, är det du som ska starta om? Exakt. Men det här måste vara Hurry. Varför? Det är typ fyra pers i admin och jag vet att det är fem pers i... Vänta, vart är kroppen? Nej, men hallå. Jag är inte. Sluta nu. Lämnade ju dig med Fregge där. Om jag bara ska göra fort då så skippar vi bara typ den sista tasken alla har och så. Vart i kroppen? Ja, det var Lukas här nu. Innan. Är jag alltså, lämnar det Hurry. Du ser inte emot heller och... Nej, men vänta. Jag har frågat varför. Ja, men jag... Nej, men det är Olof. Vad fan har jag gjort? Ni hör ju. Nej. Men jag vet inte. Nej, skippa. Jag såg Olof där. Okej, Hurry eller Olof är i alla fall någon av dem. Varför ska vi fortsätta skippa i fem runder liksom? I en runda kvar så. Alltså, sutnopp, så fort jag blir i posten nästa gång. Alltså jag kommer döda dig bara en gång. Alltså, tills jag dör i verkliga livet. Shit, det där är fan hårt. Ajajaj! Lukas. Staxen, har du märkt det? Om du klickar under det där datorn med kugghjulet, så ser du hela mappen. Staxen? Här under. Jag har inget under datorn med kugghjulet. Har du inte? Ingenting under? Nej. Ja, det är bara crewmates jag kan se då. Ja. Fast vi, jag och Staxen är crewmates. Ja, just det. Vi fortsätter spela. Vi är inte imposters. Nej, vi kommer att spela nu. Hur fan lever Olof fortfarande? Bra då. Olof, hur fan kom du? Stack i Lörny. Olof väntar och grejer. Han sprang ut från... Okej, jag har tagit död i någon just nu. Olof är kontrollerad av sin katt. Vänta, tagit det här. Ja, precis. Inte här. Jag är jätteklar med mig. Det här var inte här. Jag tänker på Olof bara... Få dem f- Daxen är... Ja, exakt. Naughty boy, Olof. Ja, exakt. Vad gör du nu, Hurry? Du kan inte döda, jag ser dig döda. Skicka honom bara nu. Nej, sorry baby. Nej, vi skickar igen då. Oj, ja.
Vi vet att Sutnopp, vi... Sutnopp, mute, alla mutar Sutnopp bara. Sutnopp förändrades så fort jag satte på nya skinnet. Ja, det var det jag sa. I'm not Sutnopp the gray anymore, I am Sutnopp the white. Ooh. Du har tagit Sarmans roll, så att säga. Så röstar man. Jajamän. Blomda stenarna på huvudet. Vi segrar alltså. Balroggen. Fan med. Var mina team är tvungna att dö, jag som äntligen blev. Fuck det här spelet. Fuck det här spelet alltså. Jag har bara gjort mina tasks. Ja, precis. Det var ju det jag hade gjort. Bom. Vad fan ska jag annars säga? Den bästa kommentaren är jag jobbar inte så. Ja, precis. Alltså, till mitt försvar här, Olof. Ja. Jag har inte gjort någonting. Jag har inte gjort det. Jag har inte gjort ett fucking skit. Timmy går fram bara, fan, en impostor är borta, det är säkert Lukas. Pang, kört. Nej, det är bara otroligt. Saxen, var du tvungen att dö så tidigt, eller? Nej, var snäll mot Saxen. Han blev ledsen. Han blev ledsen. Alltså, jag håller ju på att bli sprängd i vänten. Staxen, nej, det är fult. Det är fult spelat, Fregan. Jag håller fan på att bli sprängd av Staxen när jag var i den. Lycka till, gänget. Det är fortfarande buggat. Oh, ja. Det är så jävla gött att vi är tillbaka. Så jävla bra. Det lighter. Bra tag. Lukas, vad gör du? Blåser löv. Nej, förlåt. Förlåt. Nej. Vad i hela? What? Jag väntar lite nu. Vilket skönt. Åh, det var kul att det hände någonting. Jag är inte ens imposter. Helvete vad sus, det där måste varta så. Alltså. Det där var så jävla sus av mig. Vem är sheriff? Ja. Yes, är du sheriff eller vad fan är det? Nej. Alltså, vilka är det som står i weapons till att börja med? Mer än jag som var där. Det var ju Timmy. Nej, jag är fan inte där längre. Vadå där längre? Det var länge sedan. Sekunder sedan. Han är ner precis upp reportknappen. Jag är O2. Jag såg reportknappen. Såg ingen kropp. Linn? Ja. Är du O2 nu? Sprang du förbi jag mig? Jag var precis O2. Ja, alltså nu står jag liksom i gången mellan weapons och O2 och ser en reportknapp. Ja, lights hade gått va? Står också O2. Ja, precis. Vi var ju weapons precis. Jag gick ju ner och sen gick jag upp. Jag vet inte varför jag vände tillbaka. Jo, det var för att jag skulle säga till Timmy. För jag tänkte be om ursäkt för att jag lät lite tyken. Och så ligger kroppen där. Och vi var precis... Jag skulle vilja uttala mig. Ja. Timmy sa om han blir imposter är Sutnopp första på listan. Så jag tycker vi skickar nej, Timmy. Nej, det var Tage. Det var Tage. Nej, det var Timmy. Det var Timmy. Det var taget. Så vi röstar Staxen. Jag sa det. Har jag sagt för mycket? Får jag bara fråga Jolon, såg du en som sprang förbi oss precis? Du vill lights, söker du inte se? Nej, jag såg bara en skymt av den. Jag ser åt ett håll, stod jag förklarar för Jolon. Och vi står utanför weapons, fast i kafeteria. Och jag har stått med honom hela tiden, så han har inte varit in och dödat honom. För den här rundan. Jag vet vilken roll du är nu. Det vet nog alla när jag säger att jag ser åt ett håll. Alltså, jag vill... Den som är sheriff vill jag ska komma till mig, för jag har en viktig information till den personen. Vilken dö! Varför säger inte du öppet? Jag kommer. Varför säger inte du öppet? Kippar vi då, eller vad händer? Ingen såg ju något lights var jag. Hör ni mig eller? Ja. Ja, vi gör dig. Jaha. Bara till mig. Staxen, gör din grej då. Ja, Staxen. Jag är Meijer och jag röstar på Julian. Oh, double sin chef. Ja, bra Staxen. Stämmer bra det. Okej. Okay. Let's go back.
Men det var inte du som slakta. Himla lång tid där, va? Elin, varför reportar du inte om du såg reportknappen? Okej. Har det bra. Har det gött. Du klickar väldigt. Vad gör ni? Vad gör ni två? Vad snackar du om? Vad gör ni? Mm. Jag vet inte vad Julie gjorde. Jag stod och lyssnade på dig. Det var du lyssnade på honom. Det var som skulle döda mig. Du bara, Timmy, nu är det så här. Och så skulle du typ klippa mig. Jag skulle förklara att... Men vi kan ta möte först, kan vi snacka om det sen. Olof, vart är du? Jag är faktiskt i gången till Electrical på vägen. Okej, för att du dödade precis Hurricane framför mina ögon i Electrical. Och du är på väg ut från Electrical. Nej, jag är faktiskt på väg in. Och skulle jag göra en test innan jag glömde när jag var inne tidigare. All right, så jag står i Electrical, gör min task och så kommer Olof in och slicear Hurricane framför mig. Det är det jag kan berätta. Det är ganska lätt för Olof att säga att han kommer in nu då, eller? Alltså det är så lurigt med Olof, alltså man vet ju inte om han gör något sånt dumt eller inte. Men, det är flummigt alltså. Det här kan vara IG-player och Staxen. Att han dödar. Alltså du, jag säger inte att det är Fregge, men vänta lite nu Fregge. Så som jag har spelat ikväll, tror du att jag lägger en IQ-play vid det här laget? Nej, okej, Staxen, men tänk här. Det kan vara... Det där är inget argument. Som har sett att du kan... Eller ser att Olof är på väg in, och så reportar du då. Jag har något väldigt viktigt att säga. Ska du på Olof för det där på riktigt? Ja. Alltså jag tycker det är för lite att gå på, men kör. Får jag bara säga en sak? Ja. Jag tycker, ja, vi kan kasta en devång. Snacka Olof. Olof. Torsken, det där var riktigt sus alltså. Jag ska vara ärlig med dig. Jag gör Simon Says. Du vet, man hör genom Torskens mic när de är tänkt. Jag vet. När jag Simon Says, det går så här. Bam, bam, bam. Hon klickar så här. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Genom musen. Okej. Jag har aldrig sett Simon Says gå så snabbt. Ja, hon klickade jättesnabbt. Jag kommer att stå torskare. Okay. Åker? Olof? Vi kan inte börja göra så här nu. Giga World Play. Ta snabbt alltså. Vem är sheriff? Alltså är du sheriff eller inte? Nej, men jag klickar ju normalt. Ni som kollar på den här streamen. Måste jag ändå uppskatta att jag är lite så jävla bra på att göra uppdrag. Så det borde vara så när Koms blir saboterade så kan man inte prata med varandra. Här kan vi vara. Här kan vi slå lite. Vi kan pilla på den här admin. Koms disabled? Kass, en fråga. Helvet! Men jag orkar inte. Nej, men ignorera den Lukas. Ja, okej. Okay. Din dag varit Lukas? Ja, det har varit bra själva. Om du säger ett roligt skämt så nådar vi dig. Ja, jag hör inte Lukas. Där är snyggt. Hör ni inte mig? Double kill electrical. Där är så jävla snyggt. Det går inte. Lukas är clear. Oh my god. Vi vet inte som Olof var rätt. Nej men taget torsken. Lukas inte ni. Nej, jag hör. Jag är bara. Hör du mig? Med Timmy för typ 10 sekunder sedan. Nej. Jag hör inte Lukas. Ah, så. Sorry, hör du mig nu? Exakt, jag var med Timmy i storage. Oh, fan, nej. Jävla crewlink alltså. Det stod ju att det var... Nu så, sorry. Vilka svart är du? Nav. Nej, men jag står med Linn och Olsson i... I admin och så kommer... Vem fan var det ens? Julian eller? Julian. Julian är sheriff, han kommer och klipper mig och så där han. Och så... Det var ju klockan då är viktig information. Det är Tage och Torska, ska jag säga varför. Varför gör det? Jag ser dem i storage, de går mot Electrical och sen när jag kommer till Electrical går precis vänten och... Tage vet, och Frigge, en double kill där. Så det är Torska och Tage, ut med dem. Ja, så jag tar Tage. Jag är med på att rösta ut torsken först. Baserat på det vi sa innan. Ja, lyssna innan ni röstar snälla. Ja, låt Tage berätta. Jag gick alltså till Electrical, jag gick upp mot kafeteria.
precis. Jag och Torsk gick upp mot kafeteria och det var typ 10 sekunder sedan jag var med Timmy uppe vid Wirings. Det var jättelänge sedan. Så jag såg inte gå förbi. Jag stod ute i storage och gjorde Wirings och ingen gick förbi mig där då. Ni gick inte från storage upp till kafeteria. Positiv. Vi var i storage alltså. Innan. Det är vi till och med Fregge liksom. Okej, så alla är admin just nu. Alltså bara... Jag är längst bort i näv och jag är helt själv, kan jag säga. Ja, jag tror på Bruno, för han är lighter. Lucke, står du i admin just nu? Ja. Lucke, clear. Olsson, står du i admin? Ja. Elis, står du i admin? Jag står i admin. Torsken alltså, 100%. Det är lätt, det är lätt. De jag är också med på Torsken från förra. Nej, jag är jätterätt. Jag såg ju dem båda. Ja. Jag är 100% säker på att de inte sprang förbi mig i storage. Vi får ju tänka lite här nu. Det brinner i knutarna här. Vad gör vi? Fregge! Ja? Vad gör vi? Vi tar bara ut han, så har vi vunnit. Vadå? Är det bara en kvar? Tage. Nej. Jag tar det. Utbetaget, så vinner vi. Fregge kuckar! What? Gud, du gör mig stolt. Vi vet snart om det är Tage. Någonting jag tänkte, Linn, jag gillar inte när du sa där i admin. Vad fan sa du ens? Ja, du får passa. Jag trodde det var du som dödade. Så aha. Skulle Olsson vara lite rolig så här. Ja, vad ska du säga nu, Lucke? Och så är du helt tyst, för din mic funkar inte. Jag bara, du har dödat. Jag vet varför. Det är typ en TikTok-grej. Exakt, just det. Jag vet varför det är ingen av er, för Svensson stängdes när jag kom. Så det är ju Tage. Jag såg han och Torsten. Du vet inte det. Honom. Jo, Tage, det var inser jag, du har åkt ut. Tage har fått... Fregge. Han har fått en trackad IP-adress. För innan jag sa att han var... imposter, så blir han alltid arg och nu kan han inte bli arg igen, men han kokar inombords. Vi ut med fanskapet, förlåt Tage. Ja, Tage röstar på dig själv. Möter blåa bananer ens. Nej, det är 100 sekunder kvar här. Okej, Tage. Är någon på att kika Tage här då? Har ni käkat för mat idag då? Jag käkade kebab. Men, oj, gott. Okej, Fregge, en fråga då. Vad har du på din... vad är det för kebab? Pizza eller vadå? Pizza. Rulle, ja, jag gillar rulle också. Vad är det för kebab? Pizza eller? Ja, vadå? Säger man inte det? Vad har du på din kebab? Pizza eller? nej, vad är det för kebab? Har du käkat kebabpizza eller vanlig kebab? Kebab, vad fan? Var det väl en konstig fråga? Jag har hört den frågan jättemånga gånger vad jag har på min kebab. Ja, men sluta nu. Jag orkar, jag går och lägger mig. Banan. Nice. Och till dricka så hade jag ju luka, för jag var i Sverige i helgen. Så jag tog med mig lite. Ja, det var exakt det jag fiskade efter. Så tack. Jag showar nu bara, vad fan. Vad har du på din luka då? Nej, det var lemon lime. Men Tage, klicka nu då. Jag spela mer. Nej, för att du blir arg som imposter. Winner. Let's go! Yes! Fan, Fregge, du är vass idag. Med kebab och alltihop. Ja, extra poäng till Fregge, eller? Ja, nästan värt någon point. Han har kuckat sönder. Han har haft bra spaning hela jävla dagen, Fregge. Tage gjorde precis vad han sa att han skulle göra. Ni borde rösta upp honom, eller? Men Staxen sa ju att det var Timmy. Ja, det var jävla Staxen. Jag hade kunnat överleva. Det är P4. Det var sista gången här. Så. Jag blir alltid imposter sista gången, så kom ihåg det. Oh, jag tar röv! Jag går och lägger mig. Och så blir jag lighter. Alltså, vad kul. Jävla. Du får inte gå lägga dig, för vi ska spela Warzone.
Lukas. Ja, ja, ja. Nej, men vad fan skojar ni med mig? Vad gör ni? Vad händer nu? Nej, det var någon som ville köra, det var någon som ville köra en vad är klockan i USA grej på mig nu. Fast som sheriff då, så jag är clear. Julian är också clear fast stendöd. Fan. Ja. All right. Det skulle kunna varit så. Fast nej, han stod och gjorde task, lucky och allt, så jag tror verkligen inte det. Ja, nej, det är så. Julian gjorde det här förra gången också. Ja. Orkar inte. Ja. Men tänk om Julian sköt fel, eller stod ni i klunga? Nej, jag stod längre upp. Fast tänk nu att jag är jävligt bra på det här spelet, så jag hade ju kunnat liksom fejka task och gå ner och bara upp direkt i kafeterian, så det kan ju fortfarande vara jag liksom. Du är riktigt sus, Lukas. Jag vill att ni ska susa mig. Lukas. Oj. Julian är inte sheriff, jag är sheriff, jag skjuter Lukas. Ja, gör det. Det, alltså kom ihåg att han är imposter nu om han faktiskt gör det. Va? Timmy? Nej. Timmy, skjut mig då. Lukas, jag kan inte. Jo. Jag kan inte, Lukas. Nej, spring inte iväg, Lukas. Spring. Oj. Hände. Så har jag aldrig gjort innan. Det måste betyda att jag är trött. Skjut inte fel, Timmy. Men Timmy är ju inte... Julian var sheriff i gänget, så Timmy kan inte vara något annat än imposter om han dödar mig. Jag försöker göra en player. Vänta. Timmy, kör då! Nej, men... Alla går bak. Har du cooldown? Lukas. Ja. Fint skick. Jag fixar det. Sutnopp! Jag reportar då. Men vad fan är det som händer? Timmy, varför skjuter du inte? Vad gör du? Vem sliceade Fregge? Det var ju Hurry sliceade. Men hallå, vi har inte tid att showa. Hurry står precis på... Alltså, jag får snart en hjärnblödning på det här. Alltså, på riktigt. Hallå, men Timmy, varför sköt du inte? Men så här är det. Att allt jag ville säga var att Lukas har ett fint skägg idag. Det var det enda jag skulle säga. Timmy, vi har inte tid att choka games nu. Jag tror ju typ att de kört på en triple kill där. Jag tror att Svelin är en av dem, jag tror att Timmy är en av dem, och jag tror väl Hurry var den som så Lukas, jag tror att döda dig, mig och Fregge. Mm-hmm. Nej, det är inte. Lukas, det är fel på mig i alla fall, men Hurry och jag kom in sist. Hör ni mig? Jag kom in sist och den som står och hoppade till var Hurry Curry. Det var för att jag blev jävla chockad. Nej, men du som slajsade kroppen, Hurry. Nej. Jag var utanför ringen så. Jag lovar, om tar det igen nu. De stod ju där, de stod där och drog en. Nej, men alltså, helt rätt nu blir jag fan lack. Nej, nu vill jag säga en sak. Jag stod på avstånd för att jag var lighter, så jag kan ju bara kolla dit. Så det var därför jag stod på avstånd. Helt rätt nu. Jag såg Svelin. Jag såg inte vart du såg. Svelin var utanför gruppen också. Gör det med din gud. Jag kan säga att ingen kan clear. Den som fixade lights från avstånd, det var jag. Okej, för jag var precis där inne och skulle fixa den. Torsken är i posten nu, då orkar jag fan inte med. Julian har chokat från början. Sen fucking Tage och Timmy håller på. Jag har inte slicat, det är jävla skit. Du såg det också, eller hur? Alltså, den som jag såg stå på kroppen och hoppa till där var... Läs. Du är den sämsta i posten i det här landet. Oh! Okej, Timmy, det där. Du alltså, imorgon när du öppnar brevlådan, det kommer inte ligga post där. Jag tror ju Timmy också är. Men... Och vi borde vara med förrädarna. Timmy, om du inte är... Om du är crewmate, alltså legit nu, om du är crewmate... Vet du vad, Timmy? Du är fan fel, men och jag är Carl Deman, okej? Okay? Vad fan är det här? Elias, du är manipulativ, okej? Okay? Jag orkar inte det här. Jag hörde alltså gullig. Vad fan är det? Jag orkar inte, ni chokar och skit. Nu hör jag dig, nu råkar du ljudkladden också. Älskar. Men jag vet inte vad jag ska rösta på. Det är redan över. Imposterna kommer vinna, för Julian har först... Men röv, nu hör inte jag. Jag kan berätta. Först, Julian chokar. Och sen så röstar Tage och Olsson. Alltså, kom ihåg det här. Jag vet inte. Där alltså. Brun och jag såg dig.
Var det inte Hurricane så? Åh, Elias. Alltså, Timmy, akta din mun. Du är så arg. Wow. Herregud, vad fan är det som har hänt? Så aggressiv. Jävlar vad arg. Nej men vänta, är det Timmy eller? Säkert. Jag tror det är det också. Men Lukas, jag kommer följa efter. Jag kommer vara Gandalf till din Frodo. Ja, var det. Min Gandalf. Hej Lukas. Hej. Hej Lukedick. Lukedick. Don Frodo. You have to destroy it. Lukas. You have to destroy Timmy. Yes. Ja just det, tänk om det har varit så i Sagan om ringen. You have to destroy Timmy! Så jävla vad det inte passar. Vad gör du där då Timmy? Jag chillar lite bara. Jag tror han vill döda mig. Han tycker det är roligt att döda mig så tidigt som möjligt. Ja, det är det. Nej. Så, men jag tror, alltså mitt spel har buggat för jag har ingen sån här killknapp liksom. Jag kan inte klicka på någonting liksom. Det är så. Jag har liksom ingen killknapp från min skärm. Men du hade en sabotageknapp, hade du? Ja, den är fan kvar där. Men vad i hela helvete? Vad tog nej. Fan. Vad gör ni? Oh my. Jag hör ingen. Jag upprepar. Pratar Tage. Pratar någon? Sorry. Nej, jag pratade inte. Den ligger i koms. Jag hör ingen. Timmy, vi hör dig. Jag hör ingen. Ja, det är Timmy. Men starta om crewlink då. Jag har refreshat min crewlink 2 gånger nu. Hallå Timmy, hej Timmy. Nu hör jag dig. Hej Tage. Hej. Hör du ligger i koms. Okej. Okej Timmy, bara en fråga. Nej, jag kör på Tage. Kör på. Men det är det jag vet. Du kan prata. Nej men du spelar så märkligt just nu. Så är du crewmate så fuckar du lite för oss. Ja, jag vet. Jag ska sluta. Jag känner bara att jag vill ha lite skoj i serien. Du kände som vi alla har gjort liksom. Crewmate och så bara nu. Jag tror ju fortfarande att de försökte typ double triple killa där på oss. Kanske de försökte, men jag var inte en av dem i alla fall. Så lite så här, om det ligger i comms. Det gick, gick. Hur många var vi där borta? För Lucke stod ju där borta. Suttnopp, du var med Lucke borta i Reactor. Ja, och Timmy också. Var det mer? Timmy, jag var där, Lucke. Men jag sprang om hela vägen. Jag var där. Och sprang ni ihop hela vägen nu? Ja. Är det här åtminstone Tage, Staxen, Olof eller Lind då? Jag är electrical, men jag vet att det var 3 som sprang ut av Lind och 2 till vet jag sprang ut av jag sprang jag in. Jag sprang och fixade admin själv och nu är jag på väg till O2. Och jag kom ju från security-hållet för att fixa O2, så jag är den enda som är där uppe och fixar O2. Jag tror faktiskt Elias var. Det var bara en kill på hela rundan. Men jag såg ju hos Liza, så att... Jag vet ju att det är 2 kvar. Ja, lite. Jag tror Lucky och Svelin är safe. Det är bara vad jag tror. Julian var sheriff, han klippte mig. Jag är safe. Just det. Jag tror på dig, Lucky. Men ni var 4 som sprang ihop därifrån nu också, om jag fattar rätt. Jag och Luca och Timmy sprang upp. Ja, precis. Jag sprang... Okay, var 3. Vart var kroppen sa du, Tage? Koms. Glömde jag Olsson också, vart är Olsson? Koms? Jag är näv, jag har inte sett dock torsken. Jag vill lära sig ut Tage igen. Lite sugen faktiskt också. Jag skippar. Nu kommer du få lite imposter-resor här, Tage. Ja. Jag kommer säkert åka nu också, då lägger jag ner och sånt. Jag skippar. Så jävla, du kan chilla. Men det är så här, är det 3 kvar nu så är vi lite... Ja, vilket det förmodligen är. Spamma report, om alla spammar report. Nej, det var hurri, jag lovar. Är ni säkra på det? Spamma report och gör tasks. Timmy. Jag med dig. Lucky, jag med dig. Ja, men du får inte säga det. Men. Det är riktigt dåliga med uppdrag den här gången. Jag tror det är kört gänget.
Det, jag tycker det har blivit för oseriöst. Så om nu Timmy är... Vad gör ni? Crewmate. Panik, alltså. Han ställer till. Vi klickar vid knapp. Varför ska vi ta knapp? Vi skulle inte klicka knapp. Nej, varför klickar vi knapp? Snälla, kan vi sluta klicka så här? Alltså, man hinner inte göra sina tasks. Man hinner ingenting, man bara sitter verkligen. I samtal hela tiden. Det var sista droppen, Timmy. På riktigt? Okej, okay, ja. Nej, jag skojar. Nej. Han blir lite ledsen. Jätterädd. Kolla varför såg du knappt till mig? Ja, för att jag kände att någon dog. Det stängdes dörrar. Nej. Men Hurry var väl, eller? Det vet vi inte. Pippar. Men jag tror att du också är Olsson. Okej. Okay. Jag tror vi, för contentmässigt måste vi sluta ta såna onödiga knappar. Vad går du på då, Sutnop? På att du är så snygg. Wow! Rar! Har inte du alltså typ fru och barn? Fru har jag inte. Vilken jävla Karl-låt. Ja, det... Jag måste fråga en sak om förra rundan. För jag såg... Jag såg, vet du, Torsken, Svelin och Olof ihop i Electrical. Olof sa att han var kvar. Men Svelin, alltså jag bara frågar... var inte du sist kvar i Electrical då? Nej, jag såg ni alla tre sprang ut samtidigt. Lin var sist i ledet. Ut. Ja, jag tror att Lin var kvar själv där. Och jag tror Olof, nej men alltså i början, under där, för jag hoppade runt ett ganska bra tag i eventsen där, för att se ifall någon skulle göra en kill. Jag har inget minne, jag vet bara att jag sprang mot Erwin. Jag har fortfarande en task elektrikal, så ifall det är klart nu. Jag har 1, 2, 3, 4, 5. Vad har jag för task kvar? Jag har 2 i reaktor. Jag bara varit här, det kändes lite som att det skulle kunna varit Olof som följde efter Torsken och tog en. Då kan vi snälla bara Olsson rösta, snälla. Ja, men han... Men jag måste väl kunna få säga vad jag såg. Ja! Robin. Har du pizza på din kebab? Har han gjort en omröstning om? Nej, vet ni vad gänget? Ska jag vara helt ärlig, mina tankar just nu går att jag vill... mysa med min hund. Kolla på en film och bara ligga i soffan. Fan vad jag blev trött idag alltså. Hon har haft det tufft på dagis också. Stella. Eller tufft. Nu låter det låter så jävla barnsligt här. Men hon har haft en valp som har varit skitjobbig i hennes box. Och så idag vill hon inte ens stanna på dagis. Hon gick mot utgången direkt när jag skulle lämna henne och då tyckte jag faktiskt lite synd om henne, och det är nog den här jävla valpen som har varit på henne så mycket. Nu känner jag, hon är liksom dödsstrött, så nu blir det ta det lugnt och massage typ. Hon får en nackmassage av mig, lilla vännen. Jag satt och funderade dock om det är ett play av Sutnop, men det går för långsamt för det, tror jag. Fuck, vi måste sticka på den här. Dreams come true, wow, wow, wow. Röv, vinner. Snyggt. Nej, men vänta nu här. Åh, herregud. Vi kan faktiskt vara. Jag är ju med Lukas och jag tror det var Olsson i security sist jag såg dem när jag gjorde min kablar, min sista kabel. Jag du säger att det är 3 kvar och vill rösta, det är bara säkert att du är imposter. Bruno sa också att Hurry sliceade, han är död nu, så då vet ni att det sägs. Ja. Så jag drar upp där C-kroppen i kafeteria, dörrarna stängs precis bakom mig. Nej, vi skippar inte. Klart vi skippar, vi ska räkna ut från att det är 2. Vi vet inte, om vi är 2 ska vi skippa, men om vi är 3 så är det rätt. Och sen ta ett möte och rösta igen. Var kör du kroppen, Olof? Vart var kroppen, Olof? Kafeteria hittade jag och Bruno. Lukas, du sprang upp där. Ja. Lukas är safe, Timmy. Jag är safe. Du är jättekonstig att du ens vill rösta i det här läget, alltså, när vi vet att... Jag tycker också det. Timmy har varit konstig hela rundan. Timmy är lite sus. Eller vänta lite här. Vad fan är... Vad ska vi göra nu? Grejen är så här, Luka. Första, eller inte första killen, men den där killen som hände där killen, då var det Hurry Curry som sliceade, och jag och Bruno såg det. Bruno är död nu, så att då vet ni att det var sant, det är inte vi två. Nej, just det, fuck. Är Bruno död? Jag gjorde Medby framför Bruno. Alltså det är 2 imposters kvar. Fuck, tror jag. Då är vi 7 och då ska vi skippa.
Men, ja, men jag, för jag, ja, tror inte, jag tror inte Tim är längre faktiskt. För jag ändå sett han gå runt och typ göra uppdrag och sånt själv. Det känns som att han inte skulle gjort det så. Nej, men jag tror att det är Olsson-staxen. Men är det en subtil defending? Jag tror det är Timmy och Suttnopp i så fall. Ja, jag tror precis. Jag tror att det är Lukas. Jag tror det är Staxen. Jag tror fan att det är Olsson också. Är Lukas är ju safe, Timmy. Nej, Timmy. Ja, det är Timmy. Det är Timmy. Skicka Timmy. Vi klarar ju det första mötet. Nu helt plötsligt vill Olsson ta Timmy. Alltså, Olsson, du är så hård. Suttnopp, lyssna. Han sussar Lukas två gånger. Han har varit safe sen runda ett. Jag ska säga så här. Vänta, jag vill säga en sån. Det var, jag sa nyss också, Olsson och Staxen, jag tror att ni direkt går ni båda på att det är jag och Timmy. Liksom, såklart, det är en argumentation, vi skippar bara. Du defendar någon som sussar en clear, det är därför jag tror det är ni två. För jag sa att jag sussade honom jättemycket förut, och då sa jag bara, jag tror inte att det är han längre. Du och Staxen håller varandra om ryggen, ni... Nej, alltså, jag har inte backat Staxen en enda gång. Nej, det har ni inte gjort, men ni hänger på varandra. Alltså, ni hänger på varandra. Jag sitter och funderar på om det är tre kvar, men det... Jag är ledsen att jag har en stark magkänsla av att det är tre kvar. Nej, jag tror inte det. Jag tror Olsson Staxen. Ja, men... Jag tror det är Timmy Suttnopp. Ja, Tage, fan också. Du satt... Jag vet inte... Men Bruno är död, var det inte ni liksom... Nej, men du behöver inte bli upprörd varje gång jag tar upp någonting. Du behöver inte bli det. Jag pratar. Jag försöker tänka. Tasks. Jag dör, då är det Timmy, Lukas. Yes. Stanna, just det. Ja. Tror jag inte. Fan! Blir det en sån här... Nej. Jag sa det! Såja, boys! Med boysen! Med boysen! Ska alltså vinna som imposter! Jag känner mig så jävla... Jag känner mig så fruktansvärt jävla dålig. Tage, du dödade inte en enda. Gjorde jag inte? Nej, oh my god, jag vet inte vad jag gör! Våga inte! Vilka var det som var imposters? Ja, det var ju synd. Tage, Olsson, Staxen. Tage har blivit fem gånger i rad, jag måste bara säga det. Jag har blivit enda gång.